lilla. Jag var mezzo alltid den som väldigt ung. Väldigt vacker röst redan från början, förstår jag. Ja, det, ja, det tycker, det tycker vi alla. Vilka hade du som kamrater på akademin nu? Kommer du ihåg några av dem? Ja, det var på i sångklassen. Det var ju många av dem som ju verkligen gjorde den stora, enorma världskarriären. Det var ju Birgit Nilsson. Måste du gråta? Åh, vad roligt att se dig. Vi har en hel massa här. Ja, tack. Då får jag ha den här. Säg bara till. Ja, då måste jag berätta när Birgit kom in på akademin. För det var ju bara så där att jag minns ju den första ensemblelektion. Birgit kom upp och bara öppna detta organ. Och vad man med samma upplevde så starkt var att du hade sånt enormt stöd. Du hörde aldrig andas. Mm. Och det var en otrolig upplevelse. Men, och jag kommer faktiskt ihåg att Frans, min man, vet du, han hade varit nere och tjuvlyssnat på provsjungningarna. Och så kom han hem till mig och så sa han, ja, jag har hört provsjungarna. Det finns bara en flicka, jag kommer ihåg namnet, Birgit Nilsson. Ja, det fanns en flicka till. Det fanns en flicka till. Jag kommer ihåg dig i en mörkgrön ylleklänning. Stämmer det? Ja. Mörkgrön ylleklänning och svarta pumps. Och så, du var så oerhört ambitiös och flitig och energisk. Och sen hade hon en röst som var någonting alldeles underbart. Vi sa alla att din röst påminner om Marianne Andersson. Det var inte svensk, det var, alltså var och var. Alltså, på den tiden vi studerade, jag idag har ingen röst men annat. Och det var någonting alldeles särskilt. Och Hislop, vår sånglärare, han höll verkligen mycket på det. Och han blev ju så ledsen när du slutade så fort och gick till Oscars. Ja, det gjorde du tydligen ganska. Du gick inte ut i operaskolan. Ja, jag gick till Oscars för vi hade på den tiden fanns inga stipendier och sådär som man kunde söka utan. Du fick alltid de största stipendierna. Jag sökte också Kristina Nilssons stipendier och jag fick alltid mindre än du. Nej, jo, det tror jag inte. Ja, men du fick 2000, fick jag 1000. Kan inte det ha berott på att pappa hade bondgård och kunde skicka både potatis och pippa? Ja, nej. Nej, men det tror jag inte var så. Jag kan inte tänka mig, jag vet att jag delat det med dig. Och det, var det dyrt att gå på akademin förr i tiden? Mm, ja, dit var inte med man. Ja, nu var jag ju, jag bodde ju i Stockholm, du kom ju från Skåne. Ja. Men ändå måste leva. Så därför så, när Oscarsteatern sökte korister så sökte jag dit. Men det var alltså knapert för de som studerade sång på den tiden? Ja, men det fanns verkligen, det fanns ingenting man kunde söka som sagt. Nej. Och det var inte så som kanske, jag vet inte om de gör det som går på akademin då, att man kanske kunde arbeta, ett arbete bredvid, det kunde man inte för det var ju dagtid. Ja, just det. Ja, jag sjöng lite på begravningar och sånt här, fick 5 kronor. Ja, det gjorde jag också. Fem kronor på Södra eller på Norra kyrkogården tog alla åka. 5 kronor, men så fick man själv betala spårvagnen. Nej, ja, psalmer, koraler snällade du för 5 kronor. För jag kommer ihåg att jag sjöng inte 5 kronor koralen, utan 5 kronor begravningen. Alltså. Så det var bara 5 kronor begravningen, men vi sjöng bara koraler.
när Ulla gick till Oscars, var du kvar på akademin? Ja visst, det är klart att man tittar ju med långa ögon efter henne som skulle ut och tjäna pengar och sånt där. Och jag gick ju där och visste inte, det var ju många som inte trodde, och jag själv trodde väl inte själv eller att jag hade någon framtid. Så rätt som det var så tänkte jag, kan Ulla bli solist och kan väl jag kanske få en plats i kören. Så jag gick till Oscars en dag bara för att sjunga upp för kören, och Gustav Walli, han hörde på mig, men jag blev inte engagerad. Du fick nobb. Ja. Du fick inte vara med i kören. Nej. Ja, men det var bra. Hon hade kanske fastnat i kören. Ja, jag vill fortsätta att sjunga koraler. I kyrkorna. Det här har jag aldrig hört förr. Det är en nytt väg. Jag tror inte riktigt. Jo, sant. Jo, det. Jag minns den flotte Gustav Walli som sa att han var mycket vänlig mot mig. Han var mycket vänlig, men som sagt att det blev ingenting, som han sa. Sen har ni träffats ute i världen, i Wien föreställde jag mig, och Amerika. Och i York, jag var med på din födelsedag, och du är alltid vacker, och du har alltid varit vacker. Men just den födelsedagen tror jag att det var det vackraste jag har sett. Du hade en blå, ljusblå klänning, och du var så där lite blond i håret, och du strålade som den stora prima donna. Ja, det var så vackert. Jag kunde ta över ifrån dig. Jag tror att ni sitter... Förlåt, var du med? Nej, inte nog med det, utan jag kommer också ihåg vad du sjöng på akademin. Du sjöng bland annat två finska saker. Give me den hälse av Melatin och Skogsdjurens toner, och jag lärde mig dem där bara för att du sjöng dem så vackert, och då har jag funnit mycket. Det är sant, här sitter ni nu och tittar på svensk operakonst största primadonna, och på svensk operett konst och musikkonst största primadonna. Det är flickan från Bonnevischan i Skåne, och det är den lite fattiga flickan från Stockholm och Tureberg och allt sånt där. Jag tycker vi ger dem en applåd och säger tack för det. Tack snälla. Och, nej, du ska sitta kvar. Tänk vad mycket som man inte vet i livet. Det här var verkligen som en överraskning. Ja, men att hon är din akademikompis, det visste du naturligtvis mycket väl. Jag har ju skrutit med överallt. Vi var ganska säkra på att du skulle nämna Birgit med samma. Ja.